Thank you.
один. Yeah, hey, hey, hey. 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 Hey, hey.
Matchen Lahti Porvoo on selvinnyt 1-0 Lahti. Matchen Kups Jaro. Sohain Jaro uutöpäsi merkki 2-0 Muosik Winchester. Right side. Hey, Ruiz. Anna, se horjuttaa ja pisoaa.
leveyteen, nopeammin. Nosta ylös, nosta ylös. Mä en tehnyt mitään. Heti! Arvid!
Oikein pena! Oikein!
Inter har kvitterat mot SIK till 1-1 och där är ställningen alltså nu 1-1 och det var Sirvi Lantse som gjorde målet. Och i matchen Honka-Nypa så har Nypa tagit ledningen genom Abdullahi. Thank you.
Over. Saku.
HJK Lahti-matchen så har HJK kvitterat. Och det är Lahti-HJK-matchen så har HJK kvitterat till 1-1 i omgång.
Kaikki vain diilen. Viimaisen Honka Nipaso. Då får ni på sin tredje hörna, första andra. Och den ska slå av Petter Forsén-Hansen. Assisterades
Och så skaffar Rops sig sin fjärde hörna och den ska slås från Schipsters hörn. Yeah.
gått upp i ledningen mot SIK. Ställningen är alltså 2-1 och målskytt för Inter, Tamas Grubarovic. Och Gops Jaro står för tillfället 0-3. Jaros tredje målskytt heter David Ohm. IFK ska göra två byten. Utgår spelare nummer 6, Larte Palmetto. Och in kommer spelare nummer 14. Guy.
Ja Anna Buute. Ja Anna Buute är Anders Kalibor ut och in från Robin Östling. Kups Jaro står för tillfälle 0-4 och målskytt för Jaro David Tulle Karlsson. I matchen Honda Lypa så har Lypa tagit ledningen med 2-1 och jag skjuter Pekka Sivola.
Roxjörs 12 meter, utkommer spelare med 8 Janne Virtanen och inkommer spelare nummer 21, Elenike Ushina Mbacho. Och spelare nummer 23, Antti Pelo, går ut. Och ingick spelare nummer 16, Bilde Saxon. Hey!
Pelaaja numero 9 oli Jirko Majan, Luis Sorinjak med barna. I Kuopio har Kups gjort sitt första mål. Det är alltså ställningen 1-4 och det var som förväntat Mika Ilo. TPS har tagit ledningen över VPS och där har vi en linja. Yeah.
för sitt medelvite. Utan spelare Elva, Alexander Kocko och in på stan vinner Delano Fokot Janne. Dagens publiksiffra, 3 000, jag vet inte vad 1 000 skulle vara så lyckligt. 1 151 personer. Det fattar vi då. Och ni tar fram era TV-lotter och även era biljetter, så den här så ska jag så småningom läsa upp vinstnumren som ni kan plocka fram här upp.
och det är linjerna som har gjort målet. Så den 30
Rotkan 17. Då kommer vi på att möta JJK i Finska Cupens kvartsfinal. Så då har vi lite alltså, ett väldigt gärna, Rotkan 17-0, nu kommer vi på i Finska Cupens kvartsfinal. Match 10 är 16:00. Det är 27:00 i fjärde mot Jarro.